vackraste hjärta, bara stanna kvar i dig själv. Bara tillåt dig att helt och fullkomligt få vara i den här stunden av denna shamanska healingresa som du ska få lov att göra här och nu. Tillåt dig att få gå djupare in i avslappningen, in i tillåtelsen av allt det vackra som vill strömma in i dig för att lösa upp det gamla som du inte längre behöver. Transformera, förlösa det förlegade som kan finnas kvar i dig som rester. Delar som du inte längre behöver. Bara tillåt dig att inuti djupet av ditt hjärta säga ja till denna resa. Till att ta emot alla dessa healingfrekvenser som kommer strömma in i dig. Och vet också om att under den här stunden så kan det komma ljudfrekvenser, specifika kosmiska frekvenstoner, frekvensljud som kommer arbeta djupare in på molekylär cellnivå, djupare in i DNA, in i cellkärnan för att hjälpa till att öppna den ljuskoden, de ljuskoderna i dig som du är redo att aktivera och få hjälp att öppna. Och naturligtvis handlar dessa frekvenser om att väcka upp ännu mera utav allting som du redan är. Så tillåt dig att välkomna denna storhet, din egen storhet du är. Välkomna självkärleken, livsglädjen, den inre friheten att vara den du är, med allt vad du är, bortom alla fasader av form. Bara tillåt dig att släppa taget om slöjorna, om de illusoriska slöjorna av den du trott dig själv vara fram till idag. Och låt ditt hjärta få ta dig ännu djupare med på denna resa. Och du får lov att vila ifrån behovet av att kontrollera den här upplevelsen och endast bara tillåta vilan, varandet, upplevelsen som vill visa sig för dig få vara precis vad den är. Så ta nu 3 medvetna djupa andetag där du andas in frekvensen av färgen guld, frekvensen av färgen silver, frekvensen av kristall. Bara tillåt dig andas in dessa färgtoner, dessa kristallvibrationer in i ditt hjärta, in i din vänstra och högra lunga. Bara tillåt dessa kristallfrekvenser att få gå precis dit de vill gå. Och bara tillåt dig att här och nu lyssna till den guidningen som kommer fortsätta att ge. Låt din vackra, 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 kärleksfulla kropp
också få budskapet att slappna av, att få vila. Bara tillåt din vackra, underbara kropp att få lov att vara precis det den vill vara under den här stunden. Och om sensationer kommer, så tillåt sensationer att få komma. Det här är en gåva till dig själv. Denna stund av healing. Bara tillåt dig att få slappna av ännu mer. Och samtidigt med denna avslappning, tillåta alla dessa vackra, kärleksfulla ljusvarelser som vill vara med dig under denna stund att få sluta upp vid din sida. Dessa vackra guider, ljusguider, änglar, mästare, även dina nära och kära som vill vara med under denna stund, ta plats runt omkring dig. Ta plats i en cirkel runt omkring dig, där du är i centrum. Där du är placerad i mitten. Eftersom den här stunden är din, helt och hållet din egen kärleksund. Healing gåva till dig själv. Så här och nu så vill jag att du föreställer dig den mest magiska, vackra sommaräng du kan föreställa dig. En vacker sommaräng med doftande grönska, med doftande blommor, örter. Bara välkomna för ditt inre, denna levande essens. Du kan till och med i din fantasi höra humlorna, fåglarna, denna vackra symfoni runt omkring dig. Bara tillåt dessa vackra naturvibrationer att få strömma in i dig. Och förnim, föreställ dig dessa vackra levande färger. Bara känn värmen som strömmar in i dig. Ifrån solen, ifrån denna solar energi. Denna vackra portal av solljuset. Hur den värmer din hud. Hur all denna levande energi öppnar dina celler. Bara ta emot. Bara ta emot. Och nu vill jag att du för ditt inre ska se en stig framför dig. En stig på ängen. Bara föreställ dig att du nu börjar vandra framåt längs med denna stig.
Samtidigt som du vandrar framåt så känner du hela du öppna dig som en strålande blomma för den här stunden. För all denna healing, varenda cell öppnar sig för att ta emot dessa vibrationer till dig själv. Du fortsätter att vandra framåt längs med denna vackra sommaräng. Och när du nu tittar upp och ser framåt så ser du ett gigantiskt vackert världsträd framför dig. Ett underbart vackert gigantiskt träd som kallar dig. Och naturligtvis så dras du till denna vackra, vackra lilla trädlund med detta stora, gigantiska träd som sänder sina trygga, jordande, förankrande vibrationer in i dig. Du hälsas med en stor varm omfamning. Du vet att dessa moderliga vibrationer genomströmmas i detta träd. Och du öppnar ännu mer utav ditt hjärta, ännu mer utav din kropp och omfamnar det här vackra trädet med hela ditt inre. Och när du omfamnar trädet så omfamnar trädet dig med sina innerliga moderliga vibrationer. Du känner hur vibrationerna grundar dig i moder jord. Du känner hur vibrationerna grundar dig ännu mera i din kropp. Du känner hur vibrationerna förankrar dig med moder jord. Och i detta ögonblick så kan du rent för ditt inre känna, se, förnimma hur dina egna rötter, de inre förankrande rötterna, sträckes djupt, djupt ner i moder jord. Och hur detta vackra moderträd hjälper dig att låta dina förankrande trärötter gå djupare och djupare ner i jorden, in i jordens inre, in i modermagman, djupare och djupare in i moderns egna hjärta. Och du känner när du kommer ner denna vackra röda gyllene frekvens som möter dig med en sån kärleksfull vibration, en varm omfamning. Och dina rötter och förankring och jordning öppnar sig för att ta emot dessa moderliga förankrande röda gyllene vibrationer som nu strömmar vid
vidare upp genom dina rötter, vidare upp genom dessa rotkanaler, vidare in i din egen fysiska kropp. Bara känn hur detta flöde av jordenergi strömmar in i dig. En läkande, helande vibration som strömmar vidare upp genom dina fotsulor, vidare upp genom dina ben, dina höfter, ditt bäcken. Bara ta emot denna moderliga, flödande, läkande, balanserande energi som fortsätter strömma sig vidare upp genom din ländrygg, bröstrygg, din mage, ditt bröst, vidare upp genom hjärtsfären, vidare ut genom axlar, armar, underarmar, händer. Denna vackra, moderliga vibration av helande strömmar vidare upp i din nacke, i din hals, vidare upp genom ditt huvud, lugnar, balsamerar, harmoniserar alla inre och yttre energikroppar. Bara tillåt moderliga energin att få göra det den ska för dig här och nu. Moderns vibrationer strömmar vidare upp genom din krona som ett mjukt, vackert, fantastiskt, underbart ljus regn i formen av en fontän som i sin perfekta takt strömmar vidare upp genom din kropp, ut genom din krona, in i ditt auriska energifält, runt omkring dig. Bara ta emot. Tillåt dig att ta emot denna trygga omfamning som ställer in din kropp på en ny vibration för den här tiden. En ny vibration av uppgradering. Att kunna ta emot ännu högre frekvenser av ljus. Så att du kan vibrera ännu mer utav din storhet. Så att du kan vibrera ännu mer utav ditt starka själsljus. Detta kosmiska själsljus som du är. I ditt djupare inre så vill jag nu du, samtidigt som du fortsätter ta emot dessa moderliga, fantastiska frekvenser, att du fokuserar på ditt hjärta, på det djupare inre heliga rummet i ditt hjärta. Bara föreställ dig ett vackert ljus som kallar dig att resa in i. Ett vackert kristallljus som låter dig
färdas djupare och djupare och djupare inom dig själv. In i ditt eget inre hjärttempel. Detta vackra inre tempel. Den inre juvelen. Inuti dig själv. Bara föreställ dig det inre templet och den vackra kristallsalen som öppnar sig för dig med vackra strålande kristaller. Fantastiska kristaller av ljus. Och du vet att i denna sfär, i ditt hjärta, så är du fullkomligt sammanlänkad med den högre ljusvärlden. Med det högre själsplanet som du ursprungligen kommer ifrån. I denna stund så välkomnar du alla vackra mästare att placera sig runt omkring dig. Många har samlats i denna sal, i ditt eget inre hjärttempel, för att hjälpa dig under denna stund. Bara ta emot denna vackra ljusenergi, alla vackra änglaväsen, Elohimer, mästare, mästarinnor, präster, prästinnor, alla fantastiska förmödrar, förfäder. Alla som har kommit hit i denna stund för att omsluta dig med sin trygga, kärleksfulla famn för dig. Du befinner dig i mitten utav denna helande cirkel av många, många vackra ljusvarelser som har samlats för att stråla in sin kärlek in i dig. Bara tillåt dig att fortsätta ta emot denna vackra elixir som strömmar in i dig. Bada i dessa helande vibrationer som kommer till dig i kristallernas olika färger. Låt din vackra kropp få balsameras med dessa kristallfrekvenser. Den perfekta healingen för hela din kropp. Fyra vackra ljusmästare placerar sig närmre dig och börjar stråla ifrån sina hjärtan en vacker ton in i ditt hjärta. Denna ton formar en vacker gral av ljus framför dig. Mästaren som är placerad framför dig håller upp denna gral av ljus. Och i denna gral av ljus så formar healingen en vätska, en kristallvätska,
ett heligt elixir till dig. Dina inre drömmar och visioner som du har längtat efter att få lov att manifestera, att förverkliga, är en del inuti detta vackra, heliga elixir, denna dryck. Mästaren, denna vackra mästare om närvaro, mästare av healing, mästare av kärlek, sträcker fram denna graal av ljus. En flödande ljusdryck till dig som du här och nu i detta ögonblick får lov att låta strömma in i dig. Du kan föreställa dig att du häller denna dryck, denna kristalldryck över din kropp, eller att du dricker denna flödande kristallenergi. Bara ta emot denna balsamerande inre vackra vibration. Under den här stunden så vill jag att du ska fortsätta vila i ett mottagande flöde. Bara tillåt dig att ta emot de healingfrekvenser som vi nu strömmar genom min kropp, genom min röst in i dig. Dessa healingfrekvenser kommer att hjälpa till att avsluta gamla tidslinjer som du är färdig med. Kommer hjälpa till att transformera gamla rester utav ett förflutet du har levt. Kommer hjälpa till att avsluta gamla mönster som du inte längre vill leva. Kommer också hjälpa till att ommodellera gamla program till nya vackra. Denna stund av healing hjälper till att transformera det gamla, samtidigt som du också kommer ta emot frekvenser som öppnar dig för det nya, det vackra, kärleksfulla, positiva. Vi kallar det en ny vacker frekvenskropp, en ny fantastisk kropp som vibrerar perfekt hälsa, balans, healing, självkärlek som gör att du vill ge dig själv de mest fantastiska vardagliga presenterna till dig själv. Där du mer och mer vaknar upp för livsglädjen, livsnjutningen, kärlekspassionen, fantastiska, harmoniska relationer, den inre friheten, den inre rikedomen som skapar den yttre rikedomen, det vackra, gudomliga överflödet som du i den här stunden öppnar upp för. Du tillåter dig själv också att
Att släppa igenom inne i den vackra medfödda intelligensen i dig. Som vet exakt hur den ska läka alla delar av din fysiska kropp. Alla dina inre och yttre kroppar. Du öppnar upp för det mest magiska, kärleksfulla livet för dig själv. Och naturligtvis när du öppnar upp för denna gåva till dig själv, så är du denna vackra världstjänare för världen, för det globala, för universum och alla vackra universum bortom detta. Så vackra, underbara hjärta som i denna stund lyssnar. Ta emot dessa specifika aktiveringar som strömmar in i dig här och nu. Försök inte förstå dem med ditt intellekt, bara lyssna med ditt hjärta. Ditt hjärta kan översätta alla dessa koder som vi strömmar in i dig nu. Koroto ayo maiyo vai no rai tokono pario no pari tokono ya tira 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 tiro oh yo yo maiyo yo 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 wa wa yo nyo wa yo
Maro noko parita, ro pariti kuno koroto parita kurno koyatiyo. Ro pikireta inoko pariti kuno koyotoroto. Yonariti koroto yanikoroto parikoto. Yonaruto mariti korono ko pariti koroto lonaki ato tuko pariti kuno ko pariti yotoko pariti kuno ko pariti koto pariotuko. Bori yori yori yo, ori yori yora yo, mayo na yoro da yo, vahe ya na yoro mahe kani kano. Bohoro no paikito no ko pariti koloto ko mariti ko yoto yuko no bagiata. Aike no koloto mariki yoto parikito loko naki yuko to pariti ke apaki yoto. Bahei, bahei, yahi no ko pariti koloto maite kariti yata. Yaniyo tari, yaniyo tari. Bai yoto no ko mariti ko yoloto pareti ko yoto pareti ko. Bahia. Tiko ya takiro to mai takio to paia orno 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 vahio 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 ei ai ai a heia heia heia.
dig att fortsätta bara låta dessa balsamerande vibrationer att få vara precis där de är och där de ska vara. Och för ditt djupare, djupare inre så vill jag att du här och nu ska se dig fullkomligt omfamnad av förmödrar, förfäder. Dina fantastiska, underbara, underbara hjälpare ifrån moderslinjen, faderslinjen. De har fört dig tillbaka ännu mera in i din kropp och vill hjälpa till att förankra dessa högre frekvenser som har strömmat in i dig. Du sitter i denna cirkel som de har skapat för dig här och nu. Och i mitten utav denna vackra cirkel så har de tänt en lägereld för dig. Denna vackra, helande, läkande eld. Bara föreställ dig att du sitter i denna starka, tillåtande förbindelsen med förmödrarna på din mammas sida, förfäderna på din pappas sida, förmödrarna på din pappas sida och förfäderna på din mammas sida. Hur de har samlats här för dig, de håller dina händer, de tar dig tillbaka. De grundar och jordar och förankrar dig. Under en liten stund så vill de förmedla budskap till dig. Denna space öppnas upp helt till dig. Bara lyssna och ta emot dessa budskap som kan komma i formen av bilder. En känsla, känslor, som inre tankar. Bara tillåt dig att ta emot på det sättet du ska under en liten stund till, här och nu.
så för mödren och förfäderna håller här och nu fram sina gåvor till dig. Bara öppna din famn, öppna ditt hjärta för att ta emot dessa gåvor till dig, in i dig. Du är initierad in i denna fantastiska shamanska medicin sedan uråldriga tider. Det är en del utav den du är, vackra du. Minnena finns inom dig. Det är dags att vakna upp till minnena om den fantastiska shamanen du är. Den inre medicinkvinnan, den inre medicinmannen du är. Visdomsbäraren. Du är så värdefull för den här tiden, vackra du. Du är så oändligt värdefull i den här världen. Så bara tacka alla fantastiska förmödrar och förfäder runt denna lägereld. Och samtidigt tacka alla fantastiska ljusmästare, mästarinnor, guider, änglar, mästare som har varit med dig under denna stund på så oändligt många sätt. Tacka dig själv, tacka din vackra, vackra, vackra själ som gör det möjligt för dig att få uppleva detta jordeliv. Och tacka den inre lilla flickan eller din inre lilla pojken i dig. Och sänd åter ett djupt, djupt innerligt tack till din vackra, vackra, visdomsfulla kropp. Ditt fantastiska tempel som du får lov att resa genom i den här tiden. Så ta nu med dig alla dessa fantastiska medicingåvor som du har fått under denna stund. De kosmiska gåvorna, de jordiska gåvorna. Och vet om att både Fader himmel och Moder jord finns djupt inne i ditt djupaste, djupaste inre, balanserar och harmoniserar. Och ta nu tre medvetna djupa andetag och andas in frekvensen av pärlemo. Låt denna vackra vibration av pärlemo få strömma in i ditt hjärta, in i ditt bröst. Och ta sedan ytterligare tre medvetna djupa andetag där du andas in färgvibrationen röd, orange och gul. Låt dessa färgtoner få strömma in i ditt hjärta och låt dem få dansa som en tretungad flamma inuti dig. Genom hela den inre portalen i din kropp och vibrera vidare ut genom hela din vackra kropp.
Och ta sedan ytterligare ett medvetet djupt andetag och börja så mjukt, fint, sakta komma tillbaka till här och nu. Och i din egen takt öppna dina ögon.